Grodvals av Nils Ferlin. Var rör det en grön liten groda, att människor är onda och goda? Vad angår det mig vad som sker när dollarn går upp eller ner? För mig är ni mest bara fötter som klampat förbi när jag mött er. Men den är inte alltid så stor som har 48 i skor. De flesta har stadiga sulor och tåjärn och klackjärn och dobb. De springer för guld eller smulor, för kärlek, för ära, för jobb. Men inga pokaler i rader kan jag få som pris eller lön. Nog finns det en vrå hos Gudfader för den som är liten och grön. Om grodornas liv av Hjalmar Gullberg. Ett lejon slår sig rov med tassen. Jag sitter tyst och kväker här i vassen. Jag kräver ingens lön och tack. Helt stilla frambär jag mitt kvack. När stormen havets yta piskar på bottnen vistas jag bland fiskar. Men kommer ofärd till vår sjö, då vill jag för dess stränder dö. Fast ej en groda anses höra till det anden vapenföra, kan lika fullt min strupes ljud befodra stridstrumpeters bud. Min maning går till ål och gädda, stå fast i tron, bli inte rädda. Jag frambär mitt beredskapskvack, jag kräver ingens lön och tack. Lövgrodedröm av Artur Lundqvist. Där vasspipornas orgelverk reser sig ur sjöslammet satt jag vid stranden, såg ut över modervattnet som krusade sakta när en stenlös stenbit sam upp mot ytan. Ett 100 par grodögon lyste plötsligt i vattenbrynet. Ur dunklet stirrade de glasartat mångfaldigt mot mig. Nu höjde först en, därpå många, sin gurglande, snarkande bröllopssång. Vattnet var uppfyllt av elektricitet och de uppblåsta hakpåsarna stod svällande som överladdade konduktorkulor. Naturens sammanringning genom grodor. Vida omkring göd lövgrodans sång om rommen på sjöbotten, om längtan till svala blad och skuggiga skogar. Fantastiska vattenringar tecknade lövgrodedrömmen om samlag och våldtäktsförsök. Kvällen var stilla. Inga palmer vajade på stranden. Ingen exotisk kolibris kvitter störde grodfriden. Ur strandens konservburkar hördes inget buller. Ingen vind rörde prasslande i kvarströda kolapapper. Då kom plötsligt Karlssons änka, naken, vandrande ner mot stranden med klivande fötter och trevande händer sökte kvinnan ut mot vattnet. Hör grodorna kväka i natten om kärlek och svala skogar. Requiem för en groda av Johannes Edfelt. Hjälp skriar himlens häger. Var finns nu reträtt? Hur nå ett fredat läger? Oss höljer ångestsvett. Ska än den mörka gyttjan slå värn mot våldets best? Vad skriver Monepytsian på åldrig palimpsest? Ska ödets grymhet kvadda augustinattens son? Ska trädgårdsdammens padda besimma akron att dö och söndersärjas, fördömd till undergång, men livet satt på spargas, jag knorrar fram min sång. I grodtiden av Erik Axel Karlfeldt. Nu stundade till Gudmunds mäss
och grodorna böla i löten. Jag vill lägga min lunsiga vadmalsdress och vandra till vårliga möten. Jag vill spränga min ungdoms rostiga låsar. Nu vill jag bestiga den högsta bland åsar. Du kärts gröne trubadur som bultar bland angräs din puka. Jag vill sjunga som du och min unga amur, en sällsamt betvingande sjuka. Ibland klabbleka, nate och ångande rötter. Vi skrida på heta och ivriga fötter. När sommaren är på sotsäng lagd och du begravt dig djupt på botten. Min kärlek glänser som smaragd i svala vinterslotten. Så sjunger vi på nytt som änen när sälj och al slår ut vid kärnen.